Det är 2 veckor sedan när jag gjorde den i morgon och lekningen har gått superbra. Det är lite rött i hår och botten men inga sårskorpor kvar. Och det känns nästan som att det var precis innan jag gjorde transplantationen. Så bra har det gått. Om det är någon som tvekar att göra en hårtransplantation så skulle jag vilja säga att det går väldigt fort. Det tog kanske 5-6 timmar att göra själva transplantationen och lekningen gick otroligt fort måste jag säga. En vecka och så såg man ingenting. Har man möjlighet att ta semester? Absolut, gör det. Men det var inget som jag skämdes över heller.